Då hälsar jag välkommen till presskonferensen efter matchen mellan Växjö Lakers och Rögle BK. Vi börjar med bortalaget. Cam, vad säger du om matchen? I thought we had the start we were looking for in the game today. Good first 10 minutes for sure. Bring the energy and thought guys were skating well and generated quite a few scoring chances. We kept that up through most of the first there after that break and pretty satisfied with that. And then things just didn't stay at that level. I thought the second period was not our best. We got away from our game and we weren't sharp enough. And tight game. I mean, it could have gone in the back of the net, the few chances we did have, but I thought our first was the best. And then obviously after the goal to go 2-1, we were chasing and didn't get a chance to tie that game. So some things to improve on for game two for sure. And we'll get ready for that Monday. Tack så mycket. Sam, vad säger du? Nej, men precis som Cam säger så kommer Rögle ut och skapar initiativ både med och utan puck. Jag tycker att vi kommer under den här perioden. Vi gör en bra aktion på målet, men vi ser liknande situationer åt båda håll. De första två målen är ju egentligen väldigt lika varandra. Vi växer in och jag tycker varannan annan period så hittar vi ett spel så liksom med en högre fart, både med och utan puck. Och jag är framförallt väldigt nöjd med att vi fortsätter spela i tredje perioden på ett väldigt smart och bra sätt. Och bästa sätt att försvara sig där är ju att fortsätta försöka skapa och vara aggressiv. Så det tycker jag vi är bra. Starkt att vinna när man inte har ett enda powerplay. Jag tycker att det ska vara tufft och hårt ut och det tycker jag det. Jag tycker det ska vara fair, det tycker jag inte riktigt det. Tycker Morris Seider får gå in i varje situation med händerna uppe, klubban högt. Alla andra spelar efter en regelbok, han efter en annan. Men annars så tycker jag att lite utvisning är bra. Starkt jobb i boxen, de vi fick. Vi behöver bli lite bättre till match 2, för det vet jag att Rögle kommer att vara. Tack så mycket. Vi tar och avslutar presskonferensen här.